Ja, kanske kan man säga att sommaren redan är här. Och finns sommaren så finns det självklart folk som badar. 24HD gav sig därför ut i Helsingborg för att hitta årets första dopp. Och det var inte många som vågade sig ner i havets 10-gradiga vatten. Men till slut, i Rå, hittade vi ett gäng som i alla fall försökte. Jag tycker att det var för kalligt. Jag tyckte också det. Fast vi badade ändå, fast det var kallt. När vågar de vuxna bada, tror ni? Jag tror de aldrig vågar bada. Trots att havet inte lockar så många besökare denna dag så var det full fart på Drottninghögsbadet. Här är vattnet 23 grader varmt och även här är det de yngre som vågat se vattnet. Vad för dig hit idag? Skönt väder, sola lite, bada. Och skönt att vara här i badet. Hur är det i vattnet? Lite kallt i början, men sen blir det varmare. Men du har inte badat i havet än? Nej, inte nu. Varför? Det är för kallt här, tror jag. Kanske senare.